Välkommen till Östabruks kyrka. Vi befinner oss i ett fantastiskt välbehållet kyrkorum från 1720-talets första år. Östabruk, järnbruk, fristad för vallonerna som kom med sitt hantverkskunnande och byggde upp det här, fick en fristad i Sverige och skapade då ett järnbruk som naturligtvis var väsentligt för svensk ekonomi. Och när ryssarna attackerade så var det viktigt att slå ner det här. Så man brände ner 1719 hela samhället. Och oavsett vad man tillhörde för social klass eller hade för funktion i järnbrukssamhället så stod man alla tillsammans med patron så att säga här utan hus och hem. Alla fick förenas i att bygga upp från grunden samhället. Och då gjorde man ett mönstersamhälle efter den franska upplysningstidens idealstat. Otroligt vackert, symmetriskt. Och kyrkan fick en central plats och en storslagen gestaltning. Vi ser på altaruppsatsen här ett ovanligt motiv. Getsemane, kalken och korset som kanske finns där i bakgrunden eller som till och med kan ha tillkommit senare. Alltså ett motiv som vittnar om svårigheter, prövningar in till dödens rand. Kanske något som har med kontexten här i historien att göra i detta val. Det var ju en reformärt kalvinistisk församling och tro och orgen var central. Och detta magnifika orgelverk som vi ser byggdes av Johan Niklas Kaman 1728. Och det är ju en dramatik, en gestik och en rikedom. Fantastisk komposition, en slags triangelkänsla som ligger bakom. Och fasten, det faktiskt var så att det centrala huvudverket, det stora i centrum och de här båda symmetriskt, så vitt man kan se, symmetriskt uppbyggda sidoorglarna då, som man faktiskt, där man har pipor som man spelar med fötterna, pedalen, de pedalverken, det var ursprungsorgeln. Och den lilla orgeln i läktarbalustraden, den tillkom ett eller två år senare. Ett ryggpositiv så att verket blev tvåmanualigt. Det är ett orgelverk som skapades från början, huvudverk och pedal, för att det skulle kunna ge ett ordentligt stöd och liksom riktigt bära en stark församlingssång som du var ett förkroppsligande utav en gemenskap. Att sjunga tillsammans, fysiskt komma samman i sång och burna utav ett mäktigt orgelverk på det sätt som då tillhörde den reformärta traditionen. Sen var det så mycket mer. Kaman byggde ju ett mästerverk, ett instrument som vi beundrar idag och som är så välbevarat att det liksom är som att öppna, som vi ska göra, paneler, dörrar och kliva in i tanke och kroppslig värld från 1728. Hela interiören, bänkar, allting är bevarat och akustiken är också jämförbar. Annars är ju många kyrkor förändrade, men här har inte någonting skett som påverkar akustiken. Vi ser att järnbruket, det finns mycket smidda detaljer naturligtvis. Och eldar i symboliken i ornamenten här. Så kommer vi upp på orgelläktaren. Vi ser baksidan utav pedalverk på denna sidan och vi ser liksom en sektion, orgelhuset, med det stora bällverket inbyggt bakom dörrar, luckor, och man får liksom gå in i en smal hall. Det är ganska inbjudande när det är öppet och man ser ljuset från andra sidan. Men annars är det som ett slutet rum.
Och för oss som är organister, för de som är orgelbyggare så här, så är det ju fantastiskt att se bälgar bevarade. Man trampar dem på det här sättet så att övre bälgbordet lyfts upp. Och sen faller det ner med sin egen tyngd och några vikterstenar som ger ett visst lufttryck. Att se bälgarna men också kanalerna. Det här är ju alltså originalkanaler och man har i restaureringen här gjort minsta möjliga förändringar och lagt på, alltså man har i stort sett 1770-talets skinn och har så att säga reparerat så lite som möjligt för att bevara och respektera det som kommer från Orients första århundrade. Och vi kan gå fram här och titta in i en lucka som då innehåller en ventil, snutventil eller utfallsventil. Och här är det lite mörkt. Man lyser upp så ser man här inne skinn. Och den här ventilen består alltså utav det här skinnbelaget och bakom det som stöd en skiva med hål. Och det här är lite spännande. Det är så att man hade alltså under de första årtiondena utav Orients liv problem med luften. Man tyckte att den fungerade inte riktigt som den skulle. Och när Orient på 1770-talet skulle repareras utav Olof Schwan, som var liksom andra generationens efterföljare då till Johan Niklas Kaman, så tog han sitt system som inte var då en träventil, snutventil, utan istället sån här ett tjockt skinn som var satt på plats. Så det är hans lösning på luftutfallsventilen då som vi ser. Och när man lyfter upp en sån här bälg då, så pressar det på och luften strömmar ut om kanalen är öppen. Så den kommer oss i ansiktet. Och annars går det ju ut genom kanalen som då går här och antingen ner. Alltså luften går här, ner, ut och in i huvudkanal och fördelas till pedal. Eller så går den upp här i huvudverket på orgen då. Och in till luftlådorna, väderlådorna. Vi går ut på andra sidan här. Och runt hörnan och kommer vi till spelbordet. Och här kan vi blicka in och se från de vackra tangenterna hur de är förbundna med en abstrakt som då sitter fäst i framkant utav den långa tangenten. Och den är då, mekaniken säger vi, fritt hängande. Så att via mekanik som går upp och sprids, vi ska se på välbred och sånt där inne, så når den ventilen och öppnar. Så man liksom hänger i ventilen kan vi säga och öppnar. Och när vi är här, låt oss titta in i ryggpositivet som är läktarbalustraden. Här ser vi en märkligt formad stämma som då kallas för rörverk generellt och som specifikt kallas för voxumana, människorösten. Och allt precis som mixturpiper, de minsta här, och hela havet av piper in, så är det ursprungspipor, alltså originalpipor av Kaman som vi har. Det är ju lite märkligt, det här verket var helt urplockat ur skåpet under 1930-talet och man ställde in ett harmonium istället, en tramporgel. Och som tur var så bevarade man allt så att det kunde ställas in lite senare. Återförenas med huvudorgeln. Nu ser vi tangenten här röra sig och förbinda sig med
träribban abstrakten. Och den drar i någon del högre upp i orgeln. Vi måste gå bakom för att kunna se vad det är för någonting. Så ser vi tangenten dra ner en arm och ett vågrätt då, stycke trä som vi kallar för vella. Och det sitter fästad på en ram, en stor ram, vällram, som då för rörelsen i sidled ut. Och sen så är det då en abstrakt som drar från andra sidan av den här vällan upp. Och en vinkel, och så går rörelsen under luftlådan, bak i orgelhuset och upp. Och så öppnar man, drar man ner en ventil. Så det är huvudverkets hängande mekanik. För att få en uppfattning om hur den lägre klaviaturens mekanik fungerar, tittar vi här på sidan. Då ser man hur den drar i en järnvälla. Det är mindre utrymme här, och då tog man det dyrare materialet järn och smidde till så man fick en sån här stång. Och så för den stången rörelsen i sidled till en abstrakt som går ner här. Och den i sin tur drar i en vinkel som i sin tur drar i en 90 grader då liggande abstrakt i den vinkeln in mot ryggpositivet. Och så öppnas i andra änden genom en vinkel en ventil. Pedalen, där ska ju rörelsen ända ut härifrån till pedaltornet. Så under golvet här går det mekanik, och rörelsen ska från organistens fot fortplantas genom det här mekaniska systemet in i luftlådan och öppna en ventil. Och när jag trycker på en av dessa pedaltaster, tangenter som vi säger, till exempel denna, så kan man då se hur rörelsen går ner. Och här är det inte någon abstrakt tunn träribba, utan här är det istället en tryckpinne som trycks ned och som direkt vrider på en vella. Och denna vrider sig så att en arm undertill drar en abstrakt i pedalmekanik. Ett sinnrikt system utav mekanik som för rörelserna från organismen ut i orgens vitt spridda utplacerade delar och verk. Och nu ska vi gå upp på en högre våning, upp till det som vi kallar huvudverk. Och här ser vi trumpetstämman med sina karaktäristiska trattformiga uppsatser, välbevarade originalstövlar. Och denna stämman står då längst bak över ventilen. Blickar vi framåt så ser vi i orgelverket då den här stämman med hattar som är kvintade ena 16. Vi ser en spetsflöjt, rörflöjt förlåt, 8. Och vi ser en flöjt 4. En kvint, en nasat. Och vi ser oktava 2 här. Och oktava 4. Och under det de allra minsta piperna som då är mixturen.
En tärshaltig mixtur. Någonting som var nytt vid denna tiden. Att så att säga inte ha tärsen på separat. Den här rika övertonsklangen vid stranddrag, utan som en del i mixtur. De stora piporna i mitten. Och här ser vi också hur väderlådan är delad. Och slejferna som då rör sig när man drar i andragen nere vid spelbordet. Vi ska snart gå ner och se hur det går till. De flyttar sig från stängt läge så ingen luft kan komma in till öppet läge. Och vi ser att för trumpetstämman här så är det faktiskt två slejfer. Och det beror på att huvudverket byggdes med många stämmer delade i bas och diskant. Och det var ju därför att det byggdes ju som det enda manualet för verket först. Och då kunde man spela melodi eller bas genom att spela på delade eller på halva registret. En väldig rymd i orgelhuset här. Gott om luft för piporna att klinga. Och på sidorna i orgelhuset så ser vi, precis som vi såg i gammalkilorgeln, att här är det tomt. Här har orgelbyggaren lämnat utrymme. Så Kaman hade kanske samma känsla, erfarenhet som Per Schelin senare, att rymd i orgelhuset är viktigt och att det är bra att på sidorna ha extra utrymme för klangens blandning och sammanblandning och spridning. Vi går ner för att titta på registerandrag och se hur det fungerar. Dra i trumpetstämmans andrag. Och innan vi gör det så ska vi titta på pedalverket. Ett av de här stora pedaltonen. Och även här ser vi inte bara en, utan två, och faktiskt med tre trumpetstämmer. Basun 16 säger vi, trumpet 8 och trumpet 4. Ett original då trumpet eller rörverksbatteri. Framför har vi alla stämmorna, mixturer, rauschkvint och oktaver, principal 8 i fasaden och de stora 16-fots trästämmorna, däribland då en öppen subbas 16. Vi ser den stora pipan, öppna pipan, sticka upp. Nu går vi till spelbordet igen. Och här ska vi se, när jag rör nu i trumpet 8, så rör sig mekaniken och genom ett system utav stående och liggande delar som är sammanfogade, så rör sig då uppe vid piporna i luftlådan slejfen, öppet eller stängt, fri passage för luften eller stopp. När man sitter vid spelbordet så har man ju en känsla utav dramatiken, retoriken, figurerna, ornamenten alldeles nära intill en. Och man blickar upp på de här magnifika principalpiporna. Och då ska vi veta att det som vi då kallar fasadprincipalpipor, det är inte många orglar från den här tiden som har bevarade fasadprincipaler. Vårt grannland Tyskland som hade en rik orgelkonst, Arp Schnitger, Gottfried Fritzsche, Hans Christoph Fritzsche, som var lärare till Johann Niklas Kamans pappa, Hans Heinrich Kamann, där han lärde sig orgelbyggeri i Hamburg. De byggde ju alla fantastiska fasadprincipaler, men under första världskriget tog man ut dem, smälte ner dem och skulle göra kulor utav det. Det var order och beslut ovanifrån. Och det är bara två fasadprincipaler i hela norra Tyskland som finns kvar av tillfälligheter. Här har vi från 1728 en komplett orgel med hela pipverket och
fasadprincipalerna. Och det är en sådan rikedom. Dessutom i ett rum med ursprunglig akustik. Och det har fascinerat oss alldeles otroligt. Och vår nederländske gäst, Sitze de Vries, har knappt kunnat sluta spela under vår intensiva vistelse här. Så välkomna till Lövsta och uppleva i verkligheten en utav Europas allra bäst bevarade barockorglar. Thank you.